idiot, spelmissbrukare, kasinobeteende, galen. Det är några av de orden som jag har beskrivits med i diverse olika sammanhang har jag fått till mig. Det finns de som väldigt gärna vill uttrycka åsikter om andra människor som på något sätt går igång på det. De har väl inte särskilt mycket annat i sina liv antagligen, så att deras liv går ut på att försöka trycka ner andra så att deras egna låga nivå på något sätt ska överensstämma med omgivningens. De tål helt enkelt inte människor som gör sin grej, framförallt inte om de heller gör den bra. Då blir det väldigt besvärligt för den typen av människor. Och jag bryr mig inte det minsta. Jag tycker bara synd om dem, eller ja, det gör jag inte, för jag lägger ingen energi på sådana lowlifes. Och det vill jag inte att du ska göra heller i kommentarsfältet, så gör inte det. De är inte värda det. Men så är det så här att det kommer ju nya personer till den här kanalen hela tiden. Och är det då så att du kommer ifrån en miljö där den här typen av åsikter har uttryckts om mig, så tänker jag att det vore ju på sin plats att jag talar om för dig vem jag är, istället för att någon annan gör det som tror att de vet vem jag är och hur jag fungerar på börsen. För att om du har tagit dig hit till den här kanalen, så tycker jag att du är värd att få lyssna på vad jag själv tycker och tänker om mig själv och mitt eget beteende. Så den här videon är till dig som så att säga vill på allvar veta vem jag är och som inte tycker att det smartaste är att lösa eller lyssna på diverse konstiga rykten. Som sagt, jag bryr mig inte om ryktena, men jag bryr mig om dig som eventuellt verkligen vill veta vem jag är och förstå hur jag tänker. Det är därför jag har den här kanalen, för att du som är intresserad ska kunna förstå hur jag tänker och på något sätt ta vara på det som du tycker är användbart till ditt eget sätt att tänka. Så att, om vi börjar med sånt här kasinobeteende då. Det vill säga att jag bara skulle hålla på och chansa hej vilt här på börsen. Ja, alltså, en person som beskriver mig på det sättet är så långt ifrån sanningen man kan komma. Jag sysslar inte med något kasinobeteende. Då hade jag varit på ett kasino. Och förvisso, det skulle jag kunna tänka mig vara. Men det är en helt annan grej. Börsen är inte ett kasino. Inte för mig i alla fall. Jag chansar inte. Allting jag gör på börsen är oerhört noga genomtänkt. Och det kanske inte alltid är helt enkelt för dig som utomstående. Och framförallt om du inte känner mig, vilket de flesta av er inte gör. Så är det inte så lätt kanske att liksom se det som jag tänker. Jag försöker förmedla så mycket som möjligt av det i mina videos. Men jag tänkte att det kan vara på sin plats att göra en klargörande video just kring såna här saker. Som sagt, jag är inte ute efter att chansa. Då skulle jag inte varit på börsen. Det hade varit mycket roligare att vara på ett kasino i så fall. Så att nej, det håller jag inte på med. Allting är väldigt noga genomtänkt. Allting jag gör bygger på mina egna analyser. Det har jag också fått höra väldigt många gånger, att jag gör ju inga analyser överhuvudtaget. Jag kanske inte gör analyser på det sättet som de gör analyser. Och det är för att jag tycker att mina analyser är mycket bättre. Så det är ju därför jag gör dem på mitt sätt. Sen vad någon annan kallar dem, det skiter jag fullständigt i. Jag analyserar på mitt sätt. Och det är alltså ingen gissning. Jag chansar inte. Allting är väldigt noga genomtänkt på vilka placeringar jag gör, hur stora placeringarna är, vilken fördelning jag har i portföljen, vilka aktier jag har i portföljen för stunden, hur mycket belåning jag har för stunden och så vidare. Jag har också ett gäng olika portföljer just för att jag ska kunna sprida ut dels riskerna, men också att jag ska kunna ta lite större risk på vissa portföljer och mindre risk på andra. Det är en del av den totala risken jag tar.
Och på tal om risk så är det också många som tycker att jag tar ohyggligt stor risk. Men det hänger ju ihop med att de tror att jag bara sitter och chansar också många. Och det är alltså ingen chanstagning. Jag tar högre risk än vad man behöver göra. Belåning är automatiskt en högre risk. Jag vet det. Men det är inte en sådan hög risk, inte för mig. För jag har nämligen hela tiden en massa olika alternativa vägar att gå. Om saker och ting händer så vet jag, ja jag vet inte exakt hur jag ska göra för jag vet inte exakt vad det är som kommer hända. Men jag har liksom grova skisser på vad jag ska göra om vissa saker händer. Det gör att jag ser det inte som att jag tar någon stor risk. Alltså jag tar en stor risk mätt kanske för en enskild dag eller en enskild vecka, alltså en kortare period. Men det är inte så jag överhuvudtaget resonerar kring mitt aktieplacerande. Jag resonerar som så att jag ska tjäna pengar på sikt. Och för mig spelar det ingen roll om aktierna sjunker någon dag eller två eller tre eller en vecka eller till och med i flera månader. Det spelar ingen roll. Så länge jag ser att det finns stora möjligheter att tjäna pengar framöver. Det enda som är viktigt för mig är att jag fortfarande har pengar att placera. Sen spelar det inte så stor roll exakt vad det är för siffror. Det bekymrar inte mig det minsta. Jag kan ta ett exempel från närtid. För 8 dagar sedan så gjorde jag en video där jag sa att nu är kapitalet långt under miljonen. Och det var det också, eftersom jag är ärlig på den här kanalen, alltid. Nu är kapitalet inte under miljonen längre. Faktum är att kapitalet på de här senaste 8 dagarna har mitt egna kapital, mina egna pengar alltså, har ökat med cirka 40% på de 8 dagarna. Och jag sitter inte idag och är mer glad för det än vad jag var för 8 dagar sedan. Jag var helt liksom övertygad för 8 dagar sedan att det här är inget problem. Absolut inget problem. Och jag är inte, som sagt, jag är inte gladare idag bara för att aktiekapitalet har ökat med 40% menar jag. Sen det var för 8 dagar sedan då, jämfört med för 8 dagar sedan. Det gör ingen som helst skillnad för mig egentligen. Ja, det är ju en skillnad på några hundratusen såklart, men det gör ingen skillnad i mitt humör. Jag är precis densamma idag som jag var för 8 dagar sedan. Jag är inte mer glad nu. Jag var inte mer ledsen eller bekymrad för 8 dagar sedan. Och detta är en stor grej i det hela. Jag är nämligen inte ett dugg bekymrad över mina aktieplaceringar. Det enda som inte får hända är att pengarna tar slut. Och det kan de göra. Jag har till och med varit med om det en gång. Så att jag är fullt medveten om det. Men risken för att det ska hända är väldigt liten. Särskilt nu också när jag använder mig av flera olika portföljer. Det här med spelmissbruk, det hänger lite ihop kanske med kasinobeteende. Men om vi nu pratar om själva missbruksdelen då. Det är ju att man inte kan kontrollera sitt beteende. Alltså man gör ju helt ologiska saker. I det här sammanhanget när det då handlar om pengar så skulle det handla om att jag skulle spekulera med mycket mer pengar än vad som är rimligt att spekulera med utifrån min familj och så vidare. Det gör jag inte. Jag spekulerar inte med mer pengar än vad som är rimligt. Så det finns ingen missbruksproblematik med i detta. Tvärtom, det är så långt därifrån man kan komma. Det är väldigt strikt. Vilka pengar som jag använder mig av till att spekulera med och placera i aktier. Så det finns ingen missbruksproblematik överhuvudtaget. Inte när det gäller aktier och inte när det gäller pengar. I mitt fall. Så att det är en total felbedömning av mig. Ja, det går inte att säga så mycket annat än det. Det är liksom precis tvärtom.
Det finns ju människor som inte vill förstå vem jag är, utan de kanske tycker att det är mer rimligt att kalla mig för missbrukare bara för att jag sticker ut och är annorlunda. Eller att det är någon slags kasinobeteende och så vidare över mitt placerande. Det kanske är lättare för dem på något sätt, för då kan de liksom inte, då behöver de inte bry sig om mig så mycket. Då kan de liksom bara säga att den där människan, han är en idiot, han bara chansar hej vilt, han vet inte ett dugg vad han håller på med och så vidare och så vidare. Det är liksom mer ett problem som sitter hos den som säger så än den de pratar om, det vill säga mig. Det finns inte den typen av problem med mig. Vad var det mer jag sa då? Och jag är inte galen heller. Nej, nej, nej. Ja, som sagt, allting är genomtänkt in i minsta detalj. Det finns ett väldigt systematiskt tänkande. Jag har planer för diverse olika scenarion. Jag vet precis hur jag ska göra. Ja, och kan hantera alla tänkbara situationer. Dels faktiskt agerande så att säga genom att köpa och sälja och placera om och så vidare. Jag har inga som helst problem med den biten. Det finns inga hinder, inga begränsningar för mig. Så. Men den allra största delen, det handlar om att jag, som sagt, som jag var inne på tidigare, jag är inte ett dugg bekymrad, jag är inte orolig över mina placeringar alls. Faktum är att jag har ett sånt stort självförtroende så att jag inte riktigt kan beskriva det kring min egen förmåga, kring aktieaffärer alltså. Och då snackar jag inte aktieaffärer, att det ska gå bra i varenda aktieaffär. Jag förstår att det inte kommer göra det, så det förväntar jag mig inte heller. Men jag menar totalt sett, över tid alltså, så har jag ett extremt självförtroende. Och det finns egentligen inte ord för att förklara hur stort självförtroende jag har kring detta, men jag tänker göra ett försök i alla fall. Låt oss säga så här. Om det hade funnits en gud, en börsgud, så hade jag varit börsgudens chef. Det är min syn på mitt självförtroende i börssammanhang och för övrigt i livet i övrigt också. Det är väldigt lite som kan påverka och rubba mig, så att säga, i mitt självförtroende. Och det är en väldigt stor tillgång att ha när det gäller börsen. Det är därför jag inte blir bekymrad. Det är därför jag kan agera även när det är oerhört stressigt. Stressigt för andra alltså, inte stressigt för mig. Jag upplever aldrig någon stress över börsen. Om jag förlorar en halv miljon på en månad så är inte det en stress för mig. Inte det minsta. Om jag tjänar en halv miljon på en månad så är det inget lyckorus för mig heller. Jag tar det bara lugnt oavsett. Jag sitter liksom inte och firar, till exempel som idag när min, ja, det är 170 000 plus totalt här för mina portföljer. Jag firar inte det minsta. För om man är i den sinnesstämningen att man vill fira en enskild börsdags utveckling, då tycker jag snarare att man är inne på ett litet kasinobeteende. Jag menar inte att det är något fel att fira naturligtvis. Men det, i mina ögon så bygger det på att man inte har någon som helst kontroll över vad som ska ske. Och att allting bara är en enda stor överraskning, allting som händer på börsen. Det är det inte för mig. Det är inte en stor överraskning i stort sett någon gång. Jag har varit med om extrema saker på börsen som förvisso kan kallas för överraskningar. Men i det stora hela så är det inga överraskningar för mig och det är därför jag inte blir skärrad och jag blir inte lycklig, jag får inget lyckorus heller. Det är liksom inte som att vinna på något spel eller något. Så är det inte alls för mig. Det är ett steg i en viss riktning. Antingen går det neråt eller så går det plus. Det enda jag fokuserar på är vad ska jag göra nu baserat på det som har hänt. Jag fokuserar bara framåt. Jag bryr mig inte om jag har 1 miljon eller 800 000 eller 1,4 miljoner. Jag bryr mig inte särskilt mycket om det. Jag bryr mig bara om hur ska jag få det kapitalet jag har idag att växa framåt?
hur ska jag bäst anpassa mig efter de här omständigheterna som råder just här och nu? Hur ska jag sätta samman portföljen för att få den utvecklingen som jag tror är den bästa framåt? Så tänker jag. Bara logiskt tänkande och analyserande. Det är det enda jag tänker på. Och sen har jag en massa alternativa vägar som jag hela tiden kan gå om någonting händer. Det är därför jag agerar ofta väldigt snabbt. Jag har redan tänkt ut vad jag ska göra om saker och ting händer. Innan det händer. Så det är inga chanstagningar. Det är inget spelmissbruk. Det är inget kasinobeteende. Om jag är galen eller en idiot, det får ju var och en bedöma. Jag bryr mig inte om vad andra tycker om mig. Inte det minsta. Och det har att göra med mitt självförtroende och min självkänsla. Som är på så höga nivåer att, ja, det går inte att rubba helt enkelt. Och det vill jag gärna förmedla ut till dig som tittar. Det kan låta oerhört skrytsamt och självbelåtet av mig att sitta och säga på det här sättet. Men det är inte min mening. För jag har inget behov av att sitta här och berätta för dig hur jag fungerar egentligen. Jag gör det för din skull. Inte för min skull. Jag vet redan att jag har högt självförtroende och hög självkänsla. Jag har inget behov av att berätta det för någon. Men däremot så tänker jag att för dig som eventuellt verkligen vill sätta dig in i hur jag fungerar och är sugen på att se ifall du kan använda dig av någonting som jag har att berätta. Det är för dig jag berättar detta. För jag vill förklara varför jag är så lugn. Varför jag inte blir varken exalterad eller bekymrad. Utan jag bara tar det lugnt. Analyserar läget. Tänker logiskt. Tänker ut flera olika alternativa vägar framåt. Och det beror på att jag fokuserar och kombinerar det med en extremt bra självkänsla och ett högt, väldigt högt självförtroende kring min förmåga att hantera börsen. Som jag ser det så har jag ett övertag på börsen. Jag känner mig hela tiden i ett överläge. Vad menar jag med börsen? Ja, börsen är ju alla andra som handlar på börsen. Och jag ser ett väldigt vilset beteende hos väldigt många som handlar på börsen. Det kan jag använda mig av för att tjäna pengar. Det är därför jag känner att jag har ett övertag på börsen. Det är därför jag är börsgudens chef. Alltså i min sinnesstämning. Nu är det antagligen en och annan som tittar på den här videon som tänker, han är ju för fan galen på riktigt. Han är ju helt sjuk i huvudet. Men för dig som inte har tryckt av videon ännu, tänk igenom de här sakerna och tänk igenom om du själv kan använda någonting av detta. För jag lovar dig att om du känner som jag gör så kommer du bli en bättre aktieplacerare. För om du känner att du har ett övertag, att du inte blir bekymrad och inte heller exalterad, utan att du fokuserar på vad börsen har att erbjuda för stunden och hur du bäst kan använda dig av det framåt, och att du hela tiden tänker din egen tanke som bygger på ditt eget agerande sen, därefter. Om du tänker och känner på det sättet så har du mycket bättre förutsättningar för att göra bra aktieaffärer. För då påverkas du inte lika lätt av andra. Du står på egna ben och du står oerhört stadigt. Det är nämligen vad jag gör. Jag står så stadigt så att det är... Jag tror att det är en betongbil från Norrland som har varit och fyllt betong runt mina fötter. Ja, det var ett internt skämt. Betongen alltså. Jag hoppas du förstår lite hur jag tänker där. Nu när jag försöker beskriva hur jag fungerar på börsen.
Var det något mer jag skulle säga om detta? Jo, en sak till var det. Jag har ju satt mig själv i en oerhört svår situation, dock, nu. Eftersom jag lever ju av detta. Men det är ju ett sätt för mig att åstadkomma en liten kick i mitt liv. Jag vill ha en utmaning som är svår. Det är liksom mitt eget val. Jag hade ju kunnat jobba precis som de flesta andra gör och ha en inkomst därifrån så att jag inte hade behövt ta några pengar från mina aktieaffärer. Och hade läget varit på det sättet att jag inte hade varit i behov av att plocka ut 40-50 000 i månaden från mitt aktiekonto, då hade ju det här varit hur enkelt som helst. För då hade jag ju nämligen inte haft den tidsfaktorn som finns med i bilden nu. För nu måste jag ju hosta fram pengar i tillräckligt fort för att jag ska kunna fortsätta leva av dem. Så det är ju en oerhört besvärande situation. Nu menar jag inte att den är besvärande. Men utifrån ett pengatjäningsperspektiv så är den ju naturligtvis oerhört besvärande. Men det är ju mitt eget val. Jag vill ju göra det. Och jag vill, för mig så blir det bara ännu mer tilltalande att då berätta om detta för dig. Eftersom det gör ju min situation ännu mer omöjlig att klara av. Och eftersom jag är så extremt övertygad om att jag kommer klara av det, så finner jag ett stort nöje i att förmedla detta via den här kanalen. Så att du som verkligen på riktigt är intresserad av att ta dig framåt på börsen och i livet i övrigt, kan dra en lärdom och nytta av det som jag nu säger. Och det alltså på den här kanalen alltså, i det stora hela. Att det går att göra saker även om det verkar omöjligt. Det är ett oerhört viktigt budskap som jag vill förmedla. Och jag vill inte bara sitta och säga det. Jag vill visa genom, det är därför jag använder mig av den här kanalen. Visa mina aktieaffärer och sådär. Det är för att konkret visa att det går att göra saker som på pappret kanske ser sig omöjliga ut att klara av. Och många säger att det där kommer gå åt helvete. Han är helt knäpp i huvudet, han är sjuk i huvudet, han är galen, han är en spelmissbrukare, det är ett kasinobeteende över honom och allt vad de nu slänger ur sig. Men till dig som kan lyssna förbi det där, det är till dig jag pratar. För du kan nämligen dra nytta av detta på ett eller annat sätt. Jag menar absolut inte att du ska göra som jag gör. Det är inte alls det jag menar. Utan jag menar att du kan dra nytta av det som passar in i ditt sätt att tänka. Jag vill bara inspirera och visa att saker och ting går. Och skulle jag som sagt valt att jobba och ha en annan inkomst, så hade det varit hur enkelt som helst för mig att öka mitt kapital mycket högre än index hela tiden. Det hade inte varit några problem alls. Kravet jag har på mig själv att ta ut pengar gör att jag måste höja risknivån ytterligare ett snäpp eftersom tidsfaktorn finns med i bilden. Hade jag skippat tidsfaktorn så hade jag också kunnat sänka risknivån något. Då hade mina aktieaffärer gått ännu bättre än vad de gör nu. Då hade jag alltså haft mycket mer pengar. Nu är det dock inte det som är mitt mål, att ha så mycket pengar som möjligt. Det är därför jag har valt det här livet. För det som är mitt mål, det är att slippa ha en lön, slippa ha ett jobb, att vara arbetsfri alltså. Det är det som är mitt mål. Inte att samla ihop så mycket pengar som möjligt. Det är alldeles utmärkt om pengarna växer. Jag säger inte nej till det på något sätt. Men det är inte det som är mitt yttersta mål. Utan mitt yttersta mål är att vara arbetsfri så att jag kan göra den här typen av videos och berätta någonting för dig som förhoppningsvis du har nytta utav. Att det inspirerar dig till någon typ av tanke som du kan omvandla till din egen. Där du känner att du har nytta av den här snubben, den här gubben på YouTube som sitter och snackar som ingen annan gör. Det är till dig jag pratar. Har du någon fråga? Så hör av dig. Om du känner att du, det är någonting som du vill liksom utveckla, någonting som du vill ta upp med mig, om du har så att säga
ärlig avsikt att verkligen ha någonting som du vill komma vidare med, så hjälper jag gärna dig på det sättet som passar dig. Det är ju därför de här kanalerna finns till. Jag har som sagt inget som helst behov av att sitta här och prata för min egen del. Jag är så uppblåst av eget självförtroende och självkänsla, så det finns inget bekräftelsebehov från min sida. Inget alls. Noll. Bekräftelsebehovet är lika litet som min oro. Det finns noll oro kring mina aktieaffärer från min sida. Jag är så otroligt övertygad om att det här kommer gå vägen, trots att jag plockar ut pengar. Och som jag beskrev i en video häromdagen, jag har blivit aktiemiljonär flera gånger om. Det är väl liksom bara ytterligare ett sätt att beskriva att jag har så stort liksom självförtroende kring detta, och det bara byggs ju på hela tiden, för att jag bara fortsätter att lyckas hela tiden. Jag misslyckas aldrig. Det finns inte i min värld att misslyckas. Om det går dåligt så rättar jag till det. Det kommer alltid sluta bra. Det kan vara hackigt på vägen, men det kommer alltid sluta bra. När matchen är slut så har jag vunnit. Det är så enkelt. Och det finns inget alternativ till det. Något mer då? Ja, det fanns säkert mycket mer att säga om detta också. Men jag får väl återkomma i en annan video i så fall, om jag kommer på någonting mer. Tack för intresset. Och som sagt, återigen, om du har någon fråga, hör av dig. För är du en person som vill ta dig framåt i livet och du tror att jag kan hjälpa dig på något sätt, hör av dig. Jag hjälper dig gärna. Tack för nu.